Hej så mycket Jimmy och välkomna till nästa video. Idag, jag är sjuk. Ja, det kanske ni har med röst. Jag är lite förkyld och sjuk. Och det var passade inte bäst än att spela ett Minecraft. Jag har den här hostan. Okej, men vi ska spela ett Minecraft idag. Ägg, tack. Och tack. Oh my, snälla blir inte en kyckling. Är det en kyckling? Nej. Okej. I detta avsnittet ska vi uppgradera huset. Vi ska bygga. Vi ska bygga en ett till rum här borta. Jag kom bara på det nu. Jag kommer inte på min röst är ju så himla dålig. My god. Men vi ska i alla fall göra ett hus här som vi ska hänga upp alla banners. Typ, vi har några banner. Det här ska vara liksom, vad ska, jag vet inte. Det ska vara ett vattenrum med akvarium. Eller, inte akvarium, men alltså med vatten i, med fiskar i. Och det ska inte ens vara ett rum i sig. Det ska vara bara har vi någon spade? Vi har ingen spade, men det andra vi ska göra idag är typ och göra, eller gå ner där vi var i förra avsnittet. Därifrån ska vi fixa obsidian. Vi ska in i Nether idag, hade jag tänkt. Nether. Jajamän. Men först ska vi göra en flintlenstil. Flintlenstil. Så jag kan tända eld. Bang bang. Men nu vill jag inte ha eld. Men först ska vi bygga den här rummet med, ja, fiskeri. Va? Vad är det här? Va? Det finns många saker. Men okej, okay, vi skulle göra såna, just det. Vad heter det? Fens. Där. Okej. Så. 9. Ja, det kommer inte räcka hela vägen. Så. Vänta, vi måste göra en ny sån här. Jag är blind. Den här förkylningen bara går bort. Antagligen, kanske snart kan jag kanske spela in Subnautics videos. Och Subnautica är ju jättekul.
jumpscares in Subnautica. Men just nu ska jag försöka spela ut Cuphead först. Cuphead, alltså min, en av mina värsta mardrömmar. Boom, boom. Boom. Oh, så himla. Så. Och vi får exakt taster. Nej, det får vi inte. Vi får lite, ganska mycket över, men. Okej. Okay. Så. I 20 avsnittet. Om det blir ett 20 avsnitt. I alla fall. I typ 20 avsnittet. Kanske vi flyttar härifrån. Till ett lite. Coolare ställe. Eller jag vet inte. Coolare. Jag vet inte. I know. I don't know. Kan jag prata eller? Nej, det kan jag inte. Nej, okej. Jag kommer inte. 1, 2, 3. 1, 2. Jo, det kommer exakt räcka. Den. Så. Nu behöver vi vatten. Vi har vatten här. Vi tar den där. Vi behöver. Behöver vi ha det på alla sidor. Allting, överallt. Jajamän. Är det inte vänligt? Jo, där. Men. Där. Ja, den. Snart är det sommarlov. Jag kommer inte ta sommarlov direkt. Det jag kommer att typ vara kvar på skolan i någon. Oh my god. I typ en vecka eller någonting. Men några dagar är ju rada. Så. Nu har det varit en källa. Så där. Nu ska vi bara göra djupare. Så att vi ska kunna leva här. Så. Simma upp ett halting, simma upp ett halting, simma upp ett halting och så där. Så. Vi har fiskade, nu kommer vi få tactical fishing. Tactical fishing. Tactical fishing. Okay. Så där, då har vi en fisk. Nej, ja, bra, tack. Så, vi ska börja med 3 salmons. There is the fish. Sen ska vi typ hitta andra fiskar. Typ som en. Jag vet inte. Vad heter den? En sån här. Jag tänkte så mycket på Subnautica så jag håller på att säga sprängfisk när jag menar pufferfish. Alltså. Vad heter det? Det heter blåsfisk. Okej, nu har vi akvariemetall. Bang, bang, bang. Vad matar man dem med? Vad matar man dem med? Men okej. Nu ska vi ner och fixa obsidian. Träd. Vänta, får man pinnar och träd? Eller vad? Är det en uppdatering? Jag vet inte varför. Är det peaceful? Just det, jag ska in i en grotta. Så då får det vara peaceful ett tag till. För jag hatar att bli attackerad i grottor. Okej, så här borta var ju var det ju. Jag kan inte prata idag.
Jag kan aldrig prata. Men okej. Vi ska i fall ner här. Tjugo gubbe. Oh my god. Det där var asläskigt. Inte OK. Alltså så är det bara kycklingen kommer och jag bara. Okej. Jag skulle vilja uppskatta om man kunde typ se på något sätt. Se på något sätt hur djupt man är. Det kan man ju på ett sätt. Men alltså. Okej, vart finns obsidian? Det finns här. Obsidian. Men kan inte sluta. Men oh my god. Så. Gud vad svårt va. Nej men. Så. Nu fixar vi obsidian. Vi sätter en fackla där. Sen hugger vi. Hur många ska det vara? 1, 2, 3. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, vi behöver 10. Nämen. Jag får inte. Okej, men om vi har en hink, har vi det? Jo, vi har hinken med oss. Tack. Okej, nej. Får man typ göra sådär? Så kan man göra. Om vi har vatten. Lava menar jag. Oh, lapis. Sluta skräp! Skit i det. Vart kommer jag ifrån? Vart är jag? Vem är jag? Vem är det? Där borta var jag. Åh gud. Jumpscares in Minecraft AB. Nej men det var asläskigt. Alltså. Nej vänta, jag har ingen plats. Det är kanske är därför jag aldrig får dem. Vi ska kasta ut. Så, nej. Så. Och så. Så, okej. Gold. Okej. Ice Bucket Channel, 1 av 10. Hur lång tid ska det ta huggen? Bra, tack. Okej, hur många är nu? 3. Okej.
Ja. To be continued. Nej, det var. Okej, hur många är vi nu? 7, 3 till. Sen kommer du betala oss för att komma upp igen. Nu har vi 2 till. But. 9, en till. En till. Vi har allting vi behöver. Okej, okay, låt oss då så kommer vi upp. Yeah! Alltså, oh my god. Okej. Okej, nu kör vi. Vi ska ju så. Så. Så där, så. Okej. Okay. Är ni beredda? Jag är beredd. 3, 2, 1 och boom! Där har vi den! Där is the nether portal. Jag vet inte om det uttalas så, men här har vi nether portalen. Ja. Så, nu ska vi göra det här stället lite fint. Ja, lite fint. Nästa steg är typ enchanting table. Okej. 3, 2, 1. Är det här avsnitt 6? Jag tror det. Avsnitt 6. We need to go dead! Oh my god! Oh my god. Okej. Netherrack. Tack. Men inte igen. Så är du helt dum i huvudet. Är du helt dum i huvudet? Oh shit. Jag är helt dum i huvudet. Ja, det är jag. Okej. Oh my god. Och här är en piggy. Aj. Jag var kvarts. Där är kvarts. Vi ska ha en låda bara för kvarts. Kvarts. Vi ska ha en stack. Vi ska ha flera tusen.
Jag ska ha flera miljarder kvarts. Vi ska börja med typ en stack. Men. Jag kommer inte på vad jag skulle säga. Ni kan gärna prenumerera om ni vill. För att jag vill ha mer prenumeranter. Nej men. Jag gör inte. Jag ska bara säga. Jag gör inte det för att jag vill bli känd och bara ge mig prenumeranter, ge mig bara. Nej, jag är för att underhålla som andra YouTubers gör. Och om ni vill se en stream av mig, få upp mig till 20 prenumeranter så kommer min första stream. Okej, hur mycket kvart är jag? 43. Vi ser. Brrrr. Okej, vi behöver kvart. Där finns det kvart. Nu har vi 47. Kolla bort en sekund. När jag kollar tillbaka så brinner det över. Jag har också glowstone. Du fick mig inte där. Du fick mig inte där. Inget lava stupa. En gast eller? Oh my god. Sluta skräms. Vi laddar. Boom. Oj, shit. Du är sämst. Okej. Nu tar vi det lite. Ja, alltså såg ni, jag bara snipat tillbaka igen. Som ingenting. Nu har vi en stack. Nu vill jag en stack nedrack. Det blir lätt. När vi ändå är där kan vi ta lite mer. Men det typ sista vi ska göra när vi kommer, det är typ att slå på en sån där pigg. Om ni inte vet vad Minecraft är och inte har spelat det, det är typ det första ni ser i Minecraft, förmodligen inte, ni måste ha sett det typ 1000 gånger tidigare. Ska jag visa vad som händer om man slår på en sån där gris? Ska jag visa vad som händer? Vi ska trumpa lite glowstone också. Finns det glowstone någonstans? Varför finns det aldrig glowstone jag vill ha? Okej, men vart är portalen? Där är portalen. Okej, men vi ska ta lite glowstone. Ska vi. Boom, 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 boom. Vid tillräcklig höjd. Boom, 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 boom. Det är nog en gasskjut med. Då skulle jag bli, alltså, bajs i byxan rädd. Då skulle jag bli så himla rädd. Börja närma oss glowstone. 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 Nu är vi ganska nära. Ja.
Wom, wom, wom. Okej, här är glowstone. Hugg lite. Där fick vi det. Glowstone. Alltså hur mycket? Jag behöver glowstone. Vi kan ramla ner också. För vi kommer ju ändå gå ner dit sen. Okej. Nu är det inget okej. Oh, yes, go! Yes, pack. Sko. Pack. Jetpack. Nej. Yes, go. Okej. Här kom det ner lite. Jag ser typ ingenting. Känner ni någonting? Nu ser jag. Så. Jag vill ha tillbaka min fackla. Ja, men kom igen. Ja, så. Så. Oh my god. Så. Så, så. Och så. Nu vill jag hitta tillbaka hem. Eller inte hem, men alltså. Ja. Men medan jag försöker, medan jag går hem, så tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att tumma upp om ni är nya, tumma upp när det finns en sak som heter prenumerera, tycker man bara när jag bara när. Annars, hörs vi nästa gång. Ja, men, allt det där jag sa. Där borta portalen. Glöm inte att tumma upp om ni är nöjda. Tumma upp när det finns saker som inte pengar. Tyck med en barn, barn. Annars hörs vi nästa gång. Ha så bra nu. Vi ska bara se vad som händer om vi slåper. Da, da. Okej, hej då. Tack så mycket för att ni har kollat. Ha det bra nu. Hej då.